Ja, det är ett jävla fint ställe jag befinner mig på nu. Alldeles fullt med både små kräftdjur och småfisk i vattnet här. Anders Järpe som knep segern i Gavlöring, han fick sin 2,6-öring här på en räkimitation. Får vi se om det kan lyckas bli någon fisk för mig här ikväll, men det ser jävligt fint ut. Vattentempen är ingen vidare dock. Den är redan uppe i 14 grader här ute. Och då är jag en bit utifrån land. Så det går fort den här våren. Vrider ur det sista ur termosen här. Idag den måndag 5 maj har varit helt fantastisk. Jag trodde inte jag skulle få uppleva vakfest här ute igen, men det fick jag. Gruffdrag har AI med AIK-färger har faktiskt överträffat sig själv idag. En öringmadam på 2,6 kilo, 62 centimeter, smalde på. Efter att jag hade fikat före första kastet smalde. Precis när landet, eller när draget tog vatten. Och sen har jag även fått en liten regnbåge på ett kilo också. Jag får följa med hem till matbordet den. Så den här kvällen har varit helt makalöst mysig. Ja, nu ska vi fiska vidare.